Ja, Alexander, först och främst, varmt välkommen till AIK. Tack så mycket. Första träningen är över, skönt? Ja, nej, men det är skönt att ha den avklarad och fått komma igång här ordentligt. Och träffa alla grabbarna, alla ledningen och alla tränare, så att, nej, det känns bra. Erik kände ett par i laget sedan tidigare, vilka vet du om sedan tidigare? Ja, Erik bland annat känner jag sedan tidigare. Anton Holm känner jag, Jensa Jakobs, Liljehök. Det är ett par grabbar och sen lär man väl känna alla här ganska snabbt också, så att det känns bra. Hur skönt är det att när man är ny i laget redan vet ett par? Nej, men det är klart att det brukar vara så att man känner till ganska många i motståndarlagarna och sådär. Man har ju ändå mött många också, så att ansiktena känner man igen. Och sen är det alltid skönt att komma in i snacket och komma in i omklädningsrummet direkt, så att det är skönt. Vem är Alexander Deilert både på och utanför isen då? Ja du, på isen är en offensiv back. Gillar att skjuta, gillar att fördela pucken i spelet, både i powerplay och 5-5. Så att jag försöker hitta lösningar och även spela rejält och bra defensivt. Så att en tvåvägsback skulle jag säga. Sen utanför isen är jag Stockholmskille från början. Född och uppväxt i Tyresö med familj. Så att ja, känns bra att vara hemma i Stockholm igen. Två senaste säsongerna har du tillbringat i Karlskrona och SHL. Mm. Vad känner du att du främst kommer bidra med när du spelar i AIK? Det är som jag sa innan, det spelet som jag vill spela, det offensiva spelet, bidrar där mycket. Och sen även stabilitet. Så att jag ska försöka göra det jag är bra på och hjälpa laget att vinna så mycket matcher som möjligt. I grunden så är det som är prio ett, att vi vinner matcher. Och sen allt annat är bonus, så att det är bara att gå ut och göra det man är bra på, så ska det bli bra. AIK är ett av de lagen som aspirerar på att gå upp till SHL. Vad skulle du säga är det som fattas, eller det som krävs snarare, för att ta det här sista klivet? Ja, men det är, nu har jag varit här i en dag här och det vill bara kolla historiskt de lag som går upp. Det krävs en bra avslutning på säsongen. Det krävs att man kommer in i vinnarcirkeln och börjar vinna matcher och få en bra känsla i laget. Och för att komma dit så gäller det att jobba hårt. Och det börjar på träning, så att jag tycker det kändes bra idag på träning. Och det finns ju otroligt mycket skicklighet i det här laget framåt och både bakåt. Så att det ska bli spännande att försöka få ihop allting här. Och då kan allting hända i framtiden här. Så att SHL vore liksom riktigt, riktigt kul. Cool.